Det är ju onekligen så att när vi har varit här i, på dansbandskampen så är det många som har dansat. Det har ju varit verkligen ett dansgolv. Men nu är frågan om inte vi hobbydansare får prestationsångest. Vi har nämligen bjudit hit, håll i er nu, världsmästarna i bugg. Det svenska paret, och de är bara 17 och 18 år gamla. Melissa Yman och Joakim Eriksson. My baby don't wanna stop. Her ruby red lips and a swinging of hips. She's a queen of high school love. She's a rock and roll crazy. Got a jukebox in her soul. Boom, bang, shoot, shang-a-lang. Crazy for rock and roll. Oh. And when I get home, I'll be heard before. Call my baby, take her out tonight. Ask her where she wants to go. A restaurant or a picture show. I'm looking for romance, but you could just wanna dance. Oh, boom, bang, doo-wop-shang-a-lang. My baby don't wanna stop. Her ruby red lips and a swing in her hips. She's a queen of high school love. Rock and roll crazy. Got a jukebox in a soul. Boom, a bang, a choop, a tang-a-lang. The crazy for rock and roll. Yeah. Ja! Titta där! Joakim och Melissa, fantastiskt bra! Och där gick signalen. Underbart, världsmästarna alltså i bugg. Och de avslutade med den så svåra siamesiska bäddmadrassen, tror jag den heter. Bra, tack så mycket. Tack ska ni ha. Och då är...